Tobias, varmt, varmt välkommen till Djurgården. Tusen hjärtligt tack. Hur känns det att vara här då och ha skrivit på ett kontrakt? Nej, det känns egentligen helt fantastiskt. Det är en stor klubb och men jag hört om intressen så blev jag extremt glad och tänkte att det här kunde bli en fantastisk match. Precis, vad var det som gjorde då att du valde att lämna Bodø och komma hit? Nej, det var lite med situationen jag var i Bodø att jag följde jag inte helt fick som förtjänt, så jag kan inte säga det sånt. Och blev egentligen med Bodø att vi kunde se till något annat liksom. Och så när jag hörte Djurgården då kom på banan så var det egentligen i min mindset var jag klar för att uppleva Stockholm by och de stora derbykampen här i Stockholm. Jag antar att du har pratat med Bosse. Hur har han sålt in Djurgården till dig? Nej, Bosse han virker väldigt fin. Han är väldigt morsom fyr. Så ja, han har sålt Djurgården in på en fin måte. Och så har jag snackat lite med fler utför för att få ett inblick av Djurgården. Och då var det egentligen bara positivt. Så jag glömmer väldigt fram till framtiden. Ja, precis. Känner du folk som har varit här tidigare eller är här nu? Niklas Gunnarsson känner jag och Gustav Wikheim. Men jag har fått ett väldigt gott intryck av Djurgården som klubb och de runt och klubben också. Så det känns verkligen bra att vara här. Som fotbollsspelare då, om du ska beskriva dig själv? Jag vill säga en spelare som liker att laga show. De liker att dribbla men samtidigt jobbar extremt hårt. Har hög intensitet i spelet mitt och är klar för att visa mig framför en god sida här i Djurgården. Precis, så du kan spela på flera olika positioner? Ja, jag kan beklä många roller och... Och det är positivt ting, men som helst vill jag spela där ting sker i mittbanan. Ni också i försäsong, även om ni har spelat tävlingsmatcher, kan du hoppa rakt in liksom och spela match nu? Ja, jag följer mig verkligen matchfit. Vi startade ju väldigt tidigt upp med Bolum för vi hade ju Europa. Så jag följer mig matchfit och var klar för att köra på mig en gång. Precis, ni åkte ut igår mot Ajax. Hur tungt var det att förlora så här i sista matchen? Nej, det är alltid rart att dra när man har ett tap för, men samtidigt så gläder jag mig extremt att komma här till Djurgården och en så stor klubb och så mycket historia, det är kul att få vara med och bidra i. Och Stockholm som stad, hur mycket koll har du på den? Nej, jag sitter på YouTube för att söka lite på Djurgården på YouTube och få ett inblick av hur det är att vara Djurgårdsspelare och hur det är att vara på kamp och det ser rätt sett otroligt kul ut. Har du varit i Stockholm tidigare? Nej, aldrig. På sidan av fotbollsplanen då, vad har du för intressen? Vem är du när du inte spelar fotboll? Jag är fortsatt en fotbollgutt vill jag säga. Jag liker att se på fotboll, spela PlayStation, vara vänner, familje, slappa. Men när jag är mest med mig själv är det på fotbollbanan. Förebilder som fotbollsspelare, vilka har du? Må bli Ronaldo. Eller så har det varit Neymar och de toppgutta i Champions League. Målsättningar då med fotbollen då? Jag önskar att se hur god jag kan bli. Det är det som är kul att finna ut hur mycket potential har du egentligen där och hur mycket får du tagit ut på en karriär. Så det handlar om att bli bättre hela tiden och göra de riktiga valgen för dig själv så tror jag du kan nå långt. Vad behöver du förbättra som spelare? Jag kan bli ända mer intensitet i pressspel och ända bättre i försvarsspelet. Duellspel är vinnande för dueller. Men jag följer på god väg och utvecklingen min är bättre upp. Är det lite nervöst här att komma till ett nytt land och ett nytt lag och träffa lagkompisarna för första gången? Nej, egentligen inte. Jag tror för det jag ser på YouTube så är det en väldigt fin gäng och det jag har hört så är det en fantastisk gäng som är klar för att spela fotboll och jag är klar för att hjälpa till. Så jag räknar med att det ska gå fint och hoppas att det ska gå bra. Du ska åka tillbaka till Norge nu. Kommer tillbaka nästa vecka. Hur ser planen ut? När kommer du träna för första gången? Ja, jag tror att torsdag ska träna på. Men som du säger så drar jag tillbaka till Norge efter det här. Och är där lite. Och så kommer jag tillbaka en onsdag tror jag där. Och är fit for fight på torsdag. Precis. Vi har match redan nästa helg mot IFK Göteborg. Tror du att du kan vara spelklar redan då? Jag är spelklar. Tröjnummer. Har du fått något sånt? Det var inte så mycket att välja om, men av de valgene så valde jag med 16. Som jag hörte var lite, hatt någon stora spelare för som jag syns var kul, så då följde jag var en fin match. Ja, precis. Kim Källström hade ju 16 i Djurgården, så man har det stora skor att fylla. Ja, det trivs jag. Lysande, tack så jättemycket. Tack så. Superkul att ha det här.